Ja, det är ju inte bara party här i New Orleans. Det är lite annat också. Vi har kommit till andra världskrigsmuseet. Och jag har nyss varit på en 4D-film om andra världskriget, regisserad av Tom Hanks. Den var ganska bra, den var mycket effektfullt. Nu ska vi gå på själva museet här. Och jag tror det finns mycket kul att titta på här. Vi börjar med lite stridsvagnar och grejer och landstigningsbåtar. Eva är redan intresserad av att landstiga. Jaha, då promenerar vi tillbaka från 4D IMAX biografen och hela museet World War II museet, kallas också D-Day museum. Jag har strosat runt, jag vet inte hur många timmar. Och då har vi en quiz på gång. Quizen är, den kan vara lite svår. Jag vet inte om det går att googla fram det här faktiskt. För jag var lite fundersam, men varför ligger det här museet vi var på just här? I den här stan. Det är frågan. Och Eva, vill du tillägga något? Nej, det var jätteintressant museum och filmen var jättebra. Ja. 4D var ju lite häftigt, IMAX. Ja, gud vad du höll på. Ja, och hoppa i stolarna. Ja, flög och fladdra grejer i taken. Och snöar, det gjorde det. Ja, snöar gjorde det. Ja. Ja, ni får fundera ut vad svaret är på den här quizen. Eva bestämmer sig för att vara lite snäll här. Så att ni ska få en ledtråd utav mig. Och ledtråden är båtar. Jaha, då firar vi midsommar uppe på taket till hotellet. Det är i alla fall varmt. Det är ingen regn. Ja, väldigt bra väder som man har haft det. Och dagen till ära har vi väl, eftersom det är midsommarafton då, fixat till lite här. Ja, fint. Vill Eva tillägga någonting? Ja, trevlig midsommar på er alla hemma i Sverige. Ja, det önskar jag också. Hej då! Jaha, då är vi på väg från hotellet här i, vad är det för stad, Evis? New Orleans. Jag har glömt bort redan. New Orleans, gubben. Jaha, okej. Okay. Vet du vad vi ska då? Ja, vi ska tänka höger upp. Nu blir det rött här. Typ, om 400 meter, ta påfarten till höger till i 10E. Ser du vad gatan heter eller? Slidell. Slidell, ja, det är inte här. 250 meter. Ja, och ja, vi är på väg till en ny stat faktiskt. Där vi heller aldrig har varit förut, så det blir ju intressant. Vi ska besöka ett stort krigsskepp. Ta påfarten till höger till i. Ja, det har jag precis. I staden Mobile. Så vi får återkomma om det. Eva, har du något att tillägga? Nej. Det har jag inte. Vi ska i alla fall köra nu 5 mil. Sen ska vi svänga av i 10. I står för Interstate. 10 betyder att den går i längsgående riktning. Om det är udda nummer, då går de... vad fan heter det? Horisontellt. Ja, men det heter latituella. Fortsätt 52 kilometer på i 10 år igen. Ja, vi hörs.